Där har vi samtliga löpare iväg i det fjärde finalhittet. Just nu i alla fall Kevin Duvert från Lyfte Märsta som var absolut starkast. Och nu ser det ut som att Gunnar Thorén har fått upp farten här efter en liten svag start skulle jag vilja säga. Nu går man in på gemensam avdrag. Gunnar ökar tempot och lyckas ta sig in som tvåa. Men just nu är Kevin Duvert vi ser om Kevin orkar hålla ifrån. Ja då, han håller jämnt avstånd ner till Gunnar Thorén som kämpar mot mjölksyran och kommer väl också Östersunds Johan Håkansson tillbaka lite grann. Men det är Kevin Duvert som tar hem där efter en fin löpning. Och där kommer Gunnar Thorén och Johan Håkansson